Crossing a Molotov. I ag me. Oh, gammis! Oh, clear! Ja, gå på. Fan, vad bra! Ja, vi kommer förbi där. Vi skiter i donut då. Ja. Jag smakar donut. Gammis glider in med jävla M4. Oj, nu skjuts det. Shit. Nej, vad fan! Men fan, gammis säljer nu. Hallå! Jag skojar. Har vi inte info på det där? Nice. Skulle du vänta vänster? Ja, rondellen. En big box kanske. Då var left alltså. Så jag gammal! Oh, nice. Kommer racet! Så nice! Han är så jävla bra alltså! Riktigt snyggt! Så jävla bra gammal! Oh my god alltså!